Han är i alla fall ansvarig för säkerheten här ombord också. Och på tal om säkerhet så finns det flytvästar till allihopa under sätena här ifall vi skulle behöva dem någon gång. Och för att hitta dem är det bara att ställa sig upp och sen fälla hela sätesraden framåt. Väldigt enkelt. Det är också jätteviktigt hörni att ni sitter ner i båten under hela turen och håller in årorna, alltså håller armar och händer och allting annat för en delen också innanför båtens kant här under hela turen. För vi kommer åka under en hel del låga broar och då kan det bli lite trångt ibland, förstår ni. So how many of you lovely English speaking people go with us today? Please wave. Quite a few. No. In the back, welcome on board and welcome to Gothenburg. My name is Ulrika and I'll be your guide on the tour today. In the back of the boat we have our captain Albin, who's also responsible for the safety on board. And speaking of safety, we have life jackets for everybody under the seats here if you should need them at some point. And to find them you just stand up and then pull the entire seat row forward. Very simple. It's super important that you sit down during the entire tour and keep all of your arms and hands and legs and feet and everything else inside of the boat at all times, because we're going to go under a whole lot of low bridges today and it's going to get pretty tight sometimes. Okej hörni, nog om säkerhet. Är ni redo att åka iväg? Are you ready to go? Då kör vi plattan i mattan, kapten. Let's get this party started. Paddan. Kör vi! Paddan, Hanna. Yes! Julpadan dessutom. Ja, vänta, jag ska bara zooma ut lite grann. Så, nu är vi på paddan. Yes! Oj ja, det ska vi se här. Här kommer vår första bro här i alla fall. Ja, men det är inte den som kallas Toast. Ja, just det, den man måste... Spännande. Ja, jag hade tänkt berätta lite om julens historia här på turen idag. Och ett bra ställe att börja på då, det är ärans och hjältarnas land, Tyskland. För det är därifrån många av våra svenska jultraditioner kommer faktiskt. Men innan Martin Luther rörde om i grytan där nere i Tyskland så var vi katoliker här i Sverige. Och på det katolska kyrkåret så är det inte julen som är den stora höjdpunkten utan det är påsken. Så julen la man helt enkelt inte speciellt mycket krut på den tiden. Men här i Sverige så var vi ju redan vana vid att fira en högtid i december. Det hade vi gjort redan när vi var vikingar och trodde på den gamla asa-mytologin. Men det finns två inslag i den medeltida julen som vi kan känna igen än idag. De hade både dopp i grytan och åt lutfisk. So I'm going to tell you about the history of Christmas on the tour today. And a good place to start would be Germany, because a lot of our Swedish Christmas traditions come from there. But before Martin Luther came along, we were Catholic here in Sweden. And in the Catholic Church here, Christmas is not the main event, Easter is. So no one really cared about Christmas back then. Although we were already used to celebrating a holiday in December here in Sweden, we had been doing that already when we were Vikings and believed in the old Norse mythology. Får jag filma dig då? Although back then it was the winter solstice and the return of the sun that we celebrated instead. Man var faktiskt spola fram till 1700-talet innan vi moderna människor kan börja känna igen julfirandet. På den tiden så blev julen mycket mindre religiös och i de höga klasserna så började man med julklappar och julgran. Två traditioner som vi hämtade från just Tyskland. Och det sägs att det var granen som blev julens träd för den var trekantig och det skulle då symbolisera den kristna treenigheten. Väldigt tydligt det där. We actually have to fast forward until the 1700s before us modern people can recognize Christmas. Because at that time Christmas became less religious and people in the upper classes started having Christmas presents and Christmas trees. And it's said that the pine ended up as the Christmas tree of choice here in Scandinavia because it was triangular. It had 3 points which symbolized the Christian Trinity. Om man spolar fram ytterligare lite till förra sekelskiftet, runt år 1900, då kan vi känna igen oss ännu mer, för då blir julen nämligen röd. Det kan ju tycka så självklart för oss idag att julen ska vara röd, men det var den inte för länge sedan. Och det hade främst att göra med Carl Larsson och hans fantastiskt vackra julmotiv med en massa rödklädda barn. Så alla svenskar ville fira jul på precis samma sätt som familjen Larsson. Det hade också en hel del att göra med den
industriella revolutionen. Det blev helt enkelt lättare att tillverka starka fina färger som julröd efter det. If we fast forward even more to the last turn of the century in the year 1900, we can recognize Christmas even more, because then Christmas became red. And it had a lot to do with the Swedish artist Carl Larsson. He painted a lot of beautiful holiday paintings with a lot of children dressed in red. So all of the Swedish people wanted to celebrate Christmas exactly the same way as the Larsson family did. It also had a lot to do with the Industrial Revolution. This became a lot easier to make bold, bright colors like Christmas red after that. Nu ska vi strax åka under en liten grön bro här. Detta är Slussbron. Till höger om den här så har vi den gamla Slussen i egen hög person. Den är från 1873 och den är fortfarande väldigt gammaldags, den här Slussen. Den drivs helt för hand. Så jag och min superstarka kollega Lisa ska upp och veva på den här så vi kommer igenom. Men nu har vi lite julmusik under tiden. So here to our right hand side we have the old lock from 1873. And we're going to go through it here. And this lock is still very old school. It's completely operated by hand. So me and my colleague Lisa is going to go up and give it a spin here in just a second. And we're going to enjoy some Christmas music in the meantime. Ja, då kan jag stänga av och sen stänga på igen. Ja. Det borde bara ta oss många så. Du ska åka i en sluss. Nej! Syntes inte ditt ansikte. Nu ska de upp och veva. Stäng av så länge så återkommer jag lite senare. Yes, yes.